Olle, det är dags att möta Halby hemma och du har ett litet förflutet i den klubben. Vad skulle du säga att Halby är för ett lag den här säsongen? Ja, men det är ett bra lag. De har haft en hel del riktigt starka insatser och några svagare. Men överlag så har de gjort en stabil säsong tycker jag. Om du får beskriva några svagheter och ljuspunkter hos dem, hur har det sett ut under säsongen tycker du? Men de är jäkligt fysiska och jag tycker att Anders Hallberg har fått ihop deras lag på ett fint sätt. De är väldigt homogena som trupp och ja, men det är ett bra lag. Vad tror du att det blir för en matchbild när vi möter dem? Ja, svårt att säga. Jag tror att det kommer bli jämnt som vanligt i den här serien och det är en jäkligt tuff match för vår del och jag tror på en jämn matchbild. Om vi släpper matchen lite, du har varit borta med skada. Hur har den här tiden för dig varit när du har varit borta? Men det har varit sjukt tufft får man säga. Det har varit riktigt tufft och jag är fortfarande i det liksom, så att säga. Men jag har fått väldigt bra stöttning från laget och klubben och Marie framförallt i Vedberg. Jag är ändå tacksam för det, men man hade gärna varit utan det här. Hur har det varit i början av den här perioden då? Det måste ha varit väldigt jobbigt att stå vid sidan av och inte fått varit med och allt sånt. Det var ju liksom inte det man såg framför sig när jag flyttade hit, utan jag hade ju... Det är liksom svårt att säga. Det har varit en jäkla tuff tid och svårt att hantera. Men jag har ju aldrig varit skadad innan liksom. Svårt. Men detta är alltså din första stora riktiga skada som du åker på? Ja, jag har i princip aldrig missat en match innan. Det har varit någon sjukdom och kråka i näsan här och där, men inte mer än så liksom. Så det har varit lite så slag i ansiktet att man, jag var inte beredd på det liksom, rent mentalt. Hur känns kroppen nu då och hur är Olle i nuläget? Jag kämpar på. Kroppen känns helt okej. Jag jobbar på. Det är en svår skada och jag har varit borta jäkligt länge och vi har en väldigt bred och bra trupp, så att jag kämpar på. Men du skulle inte säga att du är helt 100 ännu? Det får jag väl säga. Om du vill få gissa någon typ av matchbild då, eller vad resultatet blir i morgondagens match, vad tror vi? Jag tror på en jämn kamp och det är ju gratis match, så att jag hoppas på en härlig stämning på läktaren och att det kan bli en tight tillstämning där vi vinner med ett mål. Ser vi lycka till. Tack så mycket.